Hej på er och välkomna till en ny video. Nu sitter jag här på balkongen för jag tänkte att vi ska bara ha ett mysigt Q&A här. Nu eftersom att jag sitter på balkongen så kommer det ju låta lite grann kanske av typ bilar eller så här, men jag hoppas att det är okej ändå. Det är inte så här att sitta inne nämligen för det är så himla varmt. Jag har inte kollat igenom frågorna överhuvudtaget så jag tänker bara att vi sätter igång. Hur mår du mentalt? Tack för att du frågar, jag mår väldigt bra just nu, så det är himla härligt. Jag har verkligen en sommar där jag bara tar det lugnt. Precis vad jag behövt, alltså bara lägga mig i solen, göra ingenting. Lyssna på poddar, vara i stallet, alltså himla härligt. Har du någon idol? Jag skulle säga att alltså, en som jag ser upp till väldigt mycket är Diana. Princess of Wales. Hon har lärt mig väldigt mycket om att vara liksom stå upp för sig själv liksom så här. Får man komma fram om man ser det på stan? Ja, absolut. Ångrar du att du klippte av dig håret? Nej, absolut inte. Det var någonting som jag då ville göra och ja, jag trivdes jättebra i det, men som med allt, jag tröttnar. Jag tröttnar liksom snabbt, så att lika så som att jag färger om håret och alla sådana saker, så tröttnar jag. Jag tröttnar på allt, så är det bara. Men just då så älskar jag det där och ja, det är någonting som jag tycker alla borde göra någon gång. Att klippa av håret faktiskt. Är du och Carl förlovade? Ja, det är vi. Nu har jag inte på med ringen för att jag har varit i stallet. Men ja, det är vi. Vad är ett toxic förhållande enligt dig? Nu, men jag är här, pojkar! Ett toxic förhållande, det är väl att man kanske bestämmer lite för mycket över sin partner. Vänder saker mot en, alltså gaslighting. Och att inte liksom inser ens fel i saker och ber om ursäkt för det, utan vänder allting mot den andra. Ja, det finns ju väldigt mycket man kan ta upp, men ja. Hur länge har du och Carl varit tillsammans? Vi har varit tillsammans i typ 2,5 år. Vill du och Carl ha barn tillsammans? Någon gång i framtiden, om många, många år kanske. Planerar du att sluta med ridningen? Nej, kär någon. Absolut inte. Jag har en medryttarhäst sedan ett år tillbaka. Och jag tycker om honom super mycket. Jag har honom cirka två gånger i veckan. Ja. Så nej, jag älskar hästarna. Så nej, absolut inte. Hur får man mer färg i hemmet? Jag brukar göra så, eller så som jag tänkt, det är liksom att de stora möblerna kör jag i någon enkel, neutral ljusfärg. Typ som ja, en ljus soffa. Men att man kan få in färg med filtar, kuddar, blommor, ljusstakar, ljus, vaser, alltså alla de här såna här dekorationerna, att då kan man kötta in med färg liksom. Åh, ingen fråga, men jag måste bara säga att jag blev så glad av din Instagram och alla färger. Tusen tack, vad gulligt. Anade du att jag skulle fria? När blir det giftermål och hur tänker ni med uppläggning? Upplägget. Jag minns att när vi åkte dit där han sen friade, så sa jag till honom bara, varför är du så konstig? Och han bara, nej, inget så här. Men jag hoppades väl på att kanske nu hände det, vilket det gjorde. Så jag märkte av att han var lite annorlunda liksom. Och när det blir, alltså efter pandemin, det är ingen idé att göra någonting nu. Vill du börja plugga igen? Det är väl ingenting riktigt som jag har i åtanke nu, eller vad man ska säga, inget jag är intresserad av. Men i framtiden, det är svårt att säga liksom. Ja, vi får se vad som händer i framtiden. Vill jag det så gör jag det liksom. Hur går det med ätstörningsproblematiken? Tips till någon som vill bli frisk. Det går bra. Ja, alltså en recovery från en ätstörning är verkligen en berg-dalbana. Vissa perioder tror man att man är helt frisk och har inga problem, så sen så kommer man i perioder där det är jättetufft och sådana saker. Så att på det senaste har jag haft det rätt tufft, men just nu så det känns lite som att det har lättat, den tuffa perioden.
Men generellt så går det jättemycket bättre. Och så som jag la upp idag på Instastory, alltså jag har insett att jag har lockigt hår. Alltså det är så sjukt liksom att när kroppen frisknar till, så märker man massa nya saker. Såhär, vad är det så här jag ser ut och ska se ut? Liksom att jag har massa såhär lockar. För liksom, jag har haft ätstörning sedan jag var 13 år. Så att jag har inte vetat riktigt något annat. Och då har ju det gjort att liksom, ja, exempelvis att håret, att man tappar jättemycket hår och såna här saker, och att det blir dålig hårkvalitet liksom. Det är ju en vovve som låter. Ja, så att det är ju såna saker som gör att man får den här peppen i recovering, för att det är inte, förlåt, det är inte lätt att bli frisk, men när man liksom inser typ såna saker så blir det bara en bekräftelse att jag är på rätt riktning, det är hit jag ska liksom. Vad är din beställning på Max om du får välja helt fritt hur mycket du vill? Alltså det här var det bästa någonsin. Alltså jag dör för Max. Alltså jag tänker på Max hela tiden. Verkligen. Så att alltså jag beställer alltid så här massa chicken wings, pommes, umami dip. Alltså det är det godaste jag vet. Och chili cheese. Alltså piss vad gott. Jag älskar såna dipgrejer. Är det din häst eller rider du typ på en ridskola, eller hyr du hästen? Vem rider du med? Hästen jag rider, det är min medryckarhäst, så att det inte är jag som äger den. Jag bara hjälper till att rida honom cirka 2 gånger i veckan. Liksom, jag har spikat 2 dagar, men ibland så blir det fler dagar. Beroende på ifall hon behöver extra hjälp och så. Så att det är inte min häst. Och ja. Det var det. Jag är medryttare. Har du planerat att tatuera dig inom snar framtid? Nej, alltså nu har jag ju 4 tatueringar. Och jag har ingen plan just nu på fler. Men ja, för nu har jag liksom gjort dem jag har tänkt på. Så att kommer jag på någonting lär jag väl göra det, helt enkelt. Jo, jag har faktiskt en idé. Men jag får se. Jag avvaktar. Jag är nöjd med dem jag har just nu liksom. Så jag lär väl få ett infall och bara, jag måste tatuera mig. Så tror jag gör det liksom. Vill du fortfarande gifta dig borgerligt? Jag tror det alltså. Ja. Och sen åka utomlands till något fett ställe. Tror att världen skulle vara bättre utan sociala medier? Jag tror att mycket hade varit bättre utan sociala medier. Alltså mycket det här med att jämföra sig och så. Och kroppshets och sådana saker. Men däremot så har ju sociala medier verkligen hjälpt till på jättemånga olika plan. Liksom att man blir mer aware kring olika ämnen. Och att man kan få mer samhörighet när det händer jobbiga saker. Och ja, lite sådär liksom. Hur länge har du ridit och vad är det högsta du hoppat? Jag har ridit sedan jag var liten. Alltså jag började på ridskolan när jag var typ 6-7 år. Och det högsta jag hoppat, ja, det är väl typ 1,20 enstaka hinder. Vad är din craving at the moment? För 17 chili cheese och umami dip, alltså det är allt jag vill ha. Är du fortfarande kräsen när det gäller mat? Nej, jag börjar komma över. Jag börjar få lite vuxnare smaklökar så att säga. Så att, nej, inte lika kräsen längre. Så det är skitkul, älskar mat. Ja. Och det är väl också en sån här grej med ätstörning, att jag kan skylla på att jag är kräsen så slipper jag äta grejer typ. Ja, men jag har ju utmanat mig massa med att prova nya maträtter och så. Och jag gillar ju stort sett allting. Och har du fått reda på varför de har så ont i magen? Nej, jag har inte kollat upp det. Har jag inte. Vilken bil har Carl? Den är nog helt... Ni vill inte veta, för den är typ på väg att skrotas. Det är en Audi i alla fall. Den startade inte idag. Kul! Uppdatering kring antidepressiva. Fick du några side effects? Det här har jag redan tagit upp i typ tidigare Q&A. Men uppdatering hur det går jättebra. Alltså det är det bästa beslutet jag har tagit någonsin. Jag har inga dumma tankar längre. Alltså det är helt, alltså sitter jag här så det är bara tyst. Och jag övertänker inte. Och det är bara så skönt att kunna tänka klart, eller vad man ska säga. Ja, alltså det har ju varit riktigt, riktigt illa med mitt mående sen i början av året, tills att jag liksom började med antidepp liksom,
Och ja, alltså det är väl kanske inte riktigt sånt som man kanske brukar prata om på sociala medier, att man inte vill leva eller har velat leva liksom. Men så har det tyvärr varit. Men jag är ute på andra sidan. Att börja med antidepp var det bästa jag har gjort. Jag ser klart nu, jag vill leva, jag vill njuta av mitt liv. Och jag mår bra. Och side effects, ja, alltså som de brukar säga när man ska börja på antidepp, så är det ju så att typ de första veckorna kan vara jobbigt. Och så var det. Det blev sämre innan det blev bättre. Men det blev bättre, alltså kolla på mig nu. Alltså, det var det, alltså de här veckorna som var jobbiga, jag kan göra det om och om igen. För att det här var så bra. Alltså man får tänka på vad det kan bli. Hur bra det kan bli liksom. Var är Boppan? Mycket hästfrågor, vad kul. Boppan ägs av min syster som bor i Göteborg. Jag bor 5 timmar därifrån. Så att jag kan ju inte rida Boppan igen. Men min syster äger henne, så ja. Vad är din nuvarande favoritfärg? Alltså just nu har jag väl kanske en dille på blått. Jag tycker blått är jättefint. Men alltså jag tycker om alla färger. Alltså det är jättesvårt att välja. Men just nu har det varit mycket blått jag har haft på mig. Bästa och sämsta med att ha 2 katter. Alltså jag kan inte komma på någonting som är det sämsta. Ja, det kanske väl att det är lite jobbigare att få med sig båda i bilen. Fast alltså de får ju plats. Men det blir ju helt klart lite mer meck. Men ja, och sen så typ att det blir dyrare med mat. Men de är ju helt bedårande. Alltså jag typ, hallå, det bästa beslutet att ha katt liksom. Har du några planer för senare i höst? Ja, jag har påbörjat ett nytt projekt som jag ser så mycket fram emot. Vi har startat igång det nu. Ja, så stay tuned för att se vad det är. Hur när visste du att Carl var the one? Ja, alltså det var väl när vi liksom började träffas och så, alltså då, och blev tillsammans, då insåg man ju att allt känns, jag menar att allt i livet är roligare och bättre när man är tillsammans. Och det är ändå en bra indikation att det är the one, och att man utvecklas båda två positivt, pushar varandra positivt att följa sina drömmar, gör det man tycker är kul. Och jag tror min kamera blev överhettad för den stängdes av. Så att vi får se hur länge till den klarar. Bästa valet du gjort. Börja med antidepp. Flytta hemifrån. Skaffa körkort. Sådana saker. För det har gjort alltså, en väldigt utveckling på mig liksom. favoritämne i skolan. Det var faktiskt engelska. Jag älskar engelska. Gör det fortfarande. Älskar. Och så jag fick läsa en massa böcker och så på engelska lektionerna. Så det var himla kul. Hur vill du att dina vänner ska vara när det kommer till din depression? Jag kan nästan slänga in pojkvän där också. För det har jag också pratat om tidigare. Att alltså givetvis att man vill ha stöttning. Min kamera blev överhettad igen. Så att nu satt jag mig här inne. Men det jag skulle säga var att vad jag alltid varit noga med, det är liksom så här att det är inte på varken en vän eller min pojkvän, alltså att de är ansvariga över mitt mående, för det är ju jag själv, utan det jag vill ha utav dem är egentligen bara stöttning, att vill jag prata så finns de där. Det är liksom inte avgörande, de är inte avgörande över hur jag mår, för att, så när det varit så tuffast, det var inte så att jag höll min kille hemma liksom, att han inte fick åka och spela golf. För att visst, har jag en sån här, jag brukar alltid beskriva som ett mörkt moln. Har jag ett mörkt moln just då, visst är han hemma kanske det går över lite lättare. Men jag kommer fortfarande komma över det även om han inte är hemma. Men det kanske tar längre tid. Så jag brukar komma över det. Det som hjälpte var att jag skulle gå och lägga mig och sova. För då när jag vaknade så hade det molnet svept förbi. Men liksom, oavsett om man är hemma eller inte, så kommer mörka molnet fortfarande vara där. Men sen så att det försvinner kanske är lättare när han är hemma. Men ni fattar vad jag menar. Alltså, de är inte ansvariga över mitt mående så. Men sen är det klart, är det så att någon märker att något allvarligt kanske händer, då, ja, ni fattar ju. Men nu har inte riktigt så hänt. Ja,
sötning. Det är väl egentligen bara det. Hur gammal var du när du började med YouTube? Jag var 10 år, så att i år är det mitt 10-årsjubileum. Kära någon. Är det en rolig Alfons? Nej, men nu har jag faktiskt bläddrat ner ända längst ner. Så det var det jag tänkte svara på idag. Vi ska nu ut och cykla. Och ja, vi är kanske bada. Om det är varmt, vilket det absolut är. Så det lär det nog bli. Men det här var bara en mysig liten video helt enkelt. Så när jag svarar på frågor. Alltså, märker ni hur trött jag är? Jag har varit och ridit i 24 graders värme. Men jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Och ni får det så jättebra tills vi hörs nästa gång.